Så ska det låta. Tack så mycket. Mark Knopfler föddes i Glasgow 1949. Men hans musikintresse, det föddes i Newcastle dit familjen flyttade när han var 8 år gammal. Hans morbror Kingsley inspirerade honom väldigt mycket att bli musikintresserad. Hans morbror spelade både banjo och dragspel, men framförallt så spelade han boogie-woogie på pianot och det älskade den unge Mark. Så våren 1977 när han startade sitt band Café Racers, då hade han redan hunnit bli 28 år gammal. Några månader senare när de hade spelat in sin första demo bytte de också namn på det här bandet. Så återigen säger jag varmt välkomna till A Tribute to Dire Straits. We'll be right back.
Så bra. Och han heter så mycket som